Oj, jag såg en liten stjärt. Ja. Stjärten, den blev stor. Stjärten, den blev stor och jag blev äcklad av den stjärten. Den skrämde mig varje natt när jag satt där. Och hej! Jag sa hej en gång i tiden och den sa hej till mig och jag sa hej till den. Den flög upp i luften och jag sa hej. Den sa hej till mig och jag sa hej till den. Den fes hej, den fes hej, den fes hej, den fes hej. Jag kom ihåg denna tid när den fjärta rakt i ansiktet på mitt ärsle. Jävla tjockis, stick och brinn. Du är så jävla fet och äcklig, ditt jävla äschel. Stick och brinn. Jag kommer aldrig säga hej till dig igen, ditt äckel. Yeah, du är så ful, ditt jävla äckel. Stick in i en annan ströv, du vet. Min stjärten är större än din. Min stjärten är större än din. För du är äckligast i familjen. Du är så ful, ditt äckel. Stick och brinn, stick och brinn, stick och brinn. Jag kommer aldrig säga hej till stjärten igen. För den sårat mig och mina känslor. Den är så äcklig, du vet. Den fes en fjärt och en tårta. Ja, ja, du är så snygg. Min lilla stjärt kan fjärta en finare doft. Den är finare än din doft. Du gillar den. Jag måste säga hej då nu. Jag måste säga hej då. För den är så stor för dig.